En kvart senare satt vi allesammans upp hos professor Topolino. Vi hade redan berättat allt för honom. Om de underliga händelserna vid slottet Molanza, skotten i parken, Kalkyls plötsliga avresa och våra äventyr på resan. En fantastisk historia, mina herrar. Säg professorn, känner ni till det här cigarettmärket? Boris brukar röka det. Boris? Vem katten är det? Min bekänt, han röker inte mycket men alltid samma märke. Han får dem direkt från Bordurien. Han är Bordurien alltså? Och var är han nu? Han fick telegram igår att hans mor var sjuk så han reste hem ögonblickligen. Nu börjar jag förstå. Men nu till er professorn. Säg, hur länge har ni känt Kalkyl? Ja, han skrev för en månad sedan och berättade att han arbetade på en ultraljudsgenerator. Sen skrev han igen och ville tala med mig personligen. Han blev så förbluffad över följderna av uppfinningen så han ville rådfråga mig och jag bjöd honom hit. Han kom idag. Och vad hände sen då? Ja, först hade vi ett väldigt livligt samtal men så gav Kalkyl mig ett kraftigt slag i huvudet och jag vaknade inte förrän nere i källaren. Titta på det här fotot. Känner ni igen den här mannen? Nej, vem är det? Kalkyl! Va? Den äkta professor Kalkyl! Det var inte Kalkyl som överföljer, utan någon som uppträdde i hans ställe. En sån luspudel! Ja, men vi får inte glömma bort paraplyt, för det är faktiskt Kalkyls. Jag tror jag fattar. Verkligen? Ja, men tala ut för tusan, Tintin! Håll oss inte på sträckbänken längre! Saken är rätt enkel egentligen. Kalkyl kom verkligen hit. Och mannen som överföll er uppträdde som professor Topolino och angrep Kalkyl, precis som han gjorde med er. Ja, ja. Så måste det ha gått till. Det var som tusan! Det som exploderade i professor Topolinos hus var en tidsinställd bomb. Ett attentat alltså. Ja, eftersom jag kan berätta den här historien så har jag alltså överlevt äventyret. Och det har kapten Haddock och Milou och Topolino också. Redan nästa morgon fick vi lämna sjukhuset dit man hade fört oss. Men först blev vi inkallade till ett par nyintagna patienter. Vi blev inte lite överraskade när vi fick se vilka de var. Nej! Dupont! Och Dupont! Våra båda detektiver! Vad i hela fridens dag gör ni här? Vi hade otur. Fruktansvärd otur! Jaha, olycksfåglar igen!